Yttrandefriheten. Den är en medborgerlig frihet som på många sätt är en förutsättning för alla våra övriga fri- och rättigheter. Om det inte finns någon möjlighet för människor att påpeka och kritisera vad som är fel i samhället, ja, då kommer dessa fel att bestå. Och utan verklig yttrandefrihet så kan överheten göra lite som den vill, oemotsagd, speciellt när det gäller sånt som gynnar makthavarna själva, men inte allmänintresset. Yttrandefriheten, den fyller sin främsta funktion när den tillåter människor att säga sådant som andra inte vill höra. För utan kritiska röster så kommer samhällsdebatten att stagnera. Utan människor som utmanar rådande förhållanden och föreställningar så blir det omöjligt att förändra samhället till det bättre. Yttrandefriheten har förvisso sina gränser. De går där ett yttrande utgör ett direkt hot mot någon annans säkerhet eller egendom. Men ingen har rätt att tysta någon annan bara för att man ogillar vad personen säger eller finner det stötande. För även idioter har rätt att uttrycka sina åsikter. Och de får då naturligtvis även finna sig att få dessa åsikter skärskådade av andra. När politiker, EU, nätjättarna eller någon annan vill inskränka vår yttrandefrihet, då måste vi påpeka att varje sådant beslut är ett ingrepp mot våra grundläggande fri- och rättigheter. Dessa fri- och rättigheter skyddar den enskilde medborgaren mot övergrepp från staten och från överheten. Det gäller idag och det måste gälla imorgon, oavsett vem som då har makten i vårt land. Därför så ska våra grundläggande fri- och rättigheter helt enkelt inte gå att inskränka.